Här har vi då den nya NT1100. Tänkte vi tar ett lite varv runt den och kollar, se hur den ser ut. Detta är en manuell variant. Kommer ju då standardutrustad med sidoväskor, pakethållare, centralstöd, värmeantagen sitter på, vindavvisare för händer här uppe, justerbar ruta, farthållare, stor touchskärm, blåtand, där du kan ha även Apple CarPlay eller Android Auto som du kopplar in där. Där har du ett USB-uttag, sen har vi ett vanligt standard 12-voltsuttag där. Kan se ut som det är mycket knappar, men blir ganska så bra när man väl har lärt sig det faktiskt. Det är inte så farligt som man tror att det ska vara. På andra sidan så har vi här då på den manuella varianten så är det ju farthållardelen. Jag kan säga att den och den är bara till för att ändra låt när man spelar musik. Upp och ner används generellt bara för att ändra körläge. Och den stegar du med i menyn. Och sen så är det bara tillbaka och enter. Favoritknappen brukar jag personligen sätta som en förändra antispinnen. Snabbt och lätt. Vi kan slå på tändningen. Så ser ni hur det ser ut. När man tänder upp den. Står det NT1100 där. Så har den övre och en nedre display. Ska vi se här. Där kommer det. Och då kör man ju då på egen risk. Så är det ju alltid. Här har vi vanliga torläget. Som det ser ut. Och om man då trycker på den. Så kommer ni se att. Vi ändrar. I sidled. Här. Och trycker jag då ENT-knappen. Vilket är den. Så. Blir det blått den är. Och då ändrar man med den igen. Fast stegar. Nu har jag ju förvisso ändrat favoritknappen, så den ändrar antispinnen också, så då är det lite överflödigt. För att backa trycker vi bara på backknappen och då är vi tillbaka här. Trycker man på upp- eller nerpilarna så ändrar man ju då körläge. Första gången man trycker så blir det lite fördröjning därav, därefter så kommer det gå väldigt snabbt. Och du kan ändra alla körlägena, oavsett om de är fasta eller inte, till vilken display man vill ha. Och det gör du i huvudmenyn sen. Och det kommer du in genom att hålla inne den mot dig. Och då kommer vi in. Riding information, det var där vi var precis. Sen har du telefon och media. Media är ju då musik antagligen. Och settings. Och vi går in där. Du kan ju även om du vill gå in och trycka på displayen så här. Och där kan man ju då ändra vilken bakgrund man vill ha. Som du ser så ändrar den ljus och det är för att den känner av att min hand är här. Så den ändrar ju då ljusstyrkan beroende på hur mycket ljus den får in. Så den funkar väldigt bra i alla väder utomhus måste jag säga. Function. Där har vi också user mode sen. User 1. Där kan man ju då välja vilken effekt och vilken motorbroms man vill ha. Det man ska tänka på är att 1 är full effekt och 3 är lägst effekt. Så om jag lägger den på 1:an där. Går vi tillbaka så kan ni se hur det ser ut. Och då är det lite, det kan vara lite förvirrande i första gången. Men då är det så att. Då har man en stapel på P. Då betyder det full effekt. Alltså inte minst effekt, alltså mest effekt. Och ju mer stapeln på P är ifylld, desto lägre effekt har man. Och desto mer segdragen blir gasen också, så den blir mjukare. Så kör man i regn så kan det vara bra att köra med den lägre effekten. Om vi tar ett varv runt den här, så har vi ju LED-belysning självklart. Nu står vi inomhus, den känner inte riktigt av. Men hade vi varit utomhus så hade det nu bara denna LED-en varit tänd. Den hade varit släckt. Om man väljer det. Stay running lightsen. Den är ju extremt snygg faktiskt. Den här. Och så ser vi. Vi kan ju starta igång så får vi lyssna lite.
sitter ju ganska bra där med. Om vi tar sidoväskorna, de sitter fabriksmonterade. Så. Ser det ut. Det följer även med snygga innerväskor. Kan man lätt ta av den också. Så blir det så. Inte alltid man vill ha sidoväskorna på. Då blir den lite smäckrare. Grymt fin. Oj, faktiskt. Så, det var allt för denna gången. Tack så mycket.